satt jag farsgubben på och plockade undan lite grejer. Så jag ska kunna klippa gräset där. Nu ska jag in här och hämta klipper. Alla slipknivarna nu när jag börjar så. Här står de. Mina ögonstenar. Så nu ska jag ta den här jäveln. För det här är bästa klippet jag har just nu. Fast det var länge sedan jag körde med den där. Så jag kanske skulle ha provat den idag. Klipp med. Nej, jag kör med den här. Ska jag se om jag kan trimma upp han lite. Så det blir att gå fort och klipp gräsmatta idag. För jag är lite stressad. Det är mycket annat jag skulle ha gjort. Jag är inte vast någonstans för det heller slipas på så att det ska bli bra det här. Oj, oj, oj. Nu filmar jag. Så där då. Ska jag slipa på dem här. Så där blir bra. Det var hantverktyg. Det är man ju inte så jävla sugen på när det ser ut som ett bombnedslag i garage. Ja. Vad är det här? Jag var ju inte här någonstans i alla fall. Ja. Men om den ligger kvar i ryggsäcken kanske. Fan har jag lagt den där. Oh. Nej, då får man ta sig en fundering. Och då tar man en sån här. Ja, det blir bra. Då kan jag ut och åka moped sen. Ja, nu så. Skål. Gud, så gött. Så det är då. Nu var det bara att fundera på vart man har lagt det där. Åh, undrar om jag kan ha lagt det i källartrappen. Nej, jag funderar på vart jag har lagt batteriet till maskin. Nej, till mutterknacken. Jag ska ju slipknivar. Ja, oh, men om man ser jävla dåligt så är det inget fint. Ja, ja. Jag får leta vidare. Nämen. Vad stod det här då? En liten pärla. Sprojtlands ny moped. 50 kubik. Jävligt fräsch. Går för jävla fint. Det är som att åka lätt motorcykel det här. Ungefär. Kostar på mig en militärhjälm också, så att det håller om man verkligen kör kul. Kan det komma en jävla skjuta efter mig? Det är bara att försöka sikta in så man får skott i hjälmen. Så blir jag plingligt. I skallen. Ja. Nej, jag skojar bara. Nej. Nej, kör ändå. Du kan väl slipa den en annan gång. Jag menar, du behöver inte slipa just den här gången. Nej. Jag får ju fan slipknivningar nu. Det sliter ju sådana gräser. Jag får väl gå då.
fort nu. Ja, fast nej. Jo. Nej, alltså det låter tråkigt. Ja, men då får du klipp i det. Och ja, jag kan titta. Jävlar. Ja, var det bara ner lite. Jag fick inte klipsa det snabbt för han var beredd att jag skulle få en hjärtinfarkt eller något, jag vet inte. Så jag fick väl ta igen mig lite. Men det var skönt att få göra det. Varv upp i sanden jag ska ut. Om det blir bra det här. Jag gav ju fan i år till bilen som sats. Det ser ju ut att klippa ganska bra i alla fall. Jag lade bara få in fina linjer. Så vi får nog ta här. Här där vi går. Följ med. Sladd eller något sånt där, det är dumt. Om man ska köra sig där fort som det här ordet tar. Så vi får inte se om det blir kanonbra eller om det blir sista där. Det är ju roligt att köra fort, även på gräsklipp som man går. Nej. Ska jag väl klippa runt det här sen. Blir det för någon video som jag ska få till den där jävla? Nej. Man får bli och göra videos här framme. Jag vill få den här nu, jag kan redigera den här ikväll så att tänka med banan sommar så jag blir nöjd med honom idag. Jag ska ta häcken. Den börjar på att bli bra busk. Den var väl inte så snyggt om det är busk. Det var lite rakt och snyggt. Ja, det var bra. Sådär då, vart en liten jatsipås. Så nu har jag satt tanta på klippen här. Så jag ska ta så där då, nu har jag fått igång på den här. Han startade på första ryggen. Gamla Brux. Nästa farsgubben och spioner. Jag bara plöjer här. Oj. Det var någon här sten han var på. Nu är vi lägg på något ställe. Va? Titta den här då. Den har ju blåst av. Då lär jag ta ner den där med snyggt här. Ja, det lär jag ju. Ja, ja. Nej, jag ska väl plöja upp den här skulle jag släpa upp, men den är lite bra. Det har varit coolt. Fan vad fint det blir där nere, ser du? Ja, fy fan. Den är lite bitter på dig. Ja, därför jag sliter så hårt på honom. Kanske ska jag haft någon annan maskin till det här.
Men han funkar ju jävligt bra till. För nu blir det ju liksom smulat det. Allt. Jag tålas inte att köra över den här i alla fall. Ja. Han lär nog gilla sig i form ett tag här nu. Va? Nej, men den där vill jag ha där. Nej. Den där kan jag ta där. Den där vill jag ha. Han vill inte nå. Nu jävlar. Fredrik. Åh. Oh.